Fy fan för vintertid, säger jag bara. Hur fan ska man kunna vara glad och lycklig när vädret ser ut så här i ett halvår framöver? Det är för jävligt. Och så har vi de här jävla töntarna som går runt och säger: ja men fånga dagen, det är så jävla fint och mysigt så här en höstdag. Nej fan, fånga depressionen skulle jag säga. Vidrigt är det. Och så vet man så här bara: ja men fan, jag får ta och passa på att göra det jag ska göra nu, för om 2 timmar blir det kolsvart ute. För jävligt är det. Alltså fan, borde man säger jag bara.